Bråket bakom kulisserna på Carolas spelning, därför dök inte förbandet upp. Nyligen hade Carola Häggkvist konsert i Sundbyholm, men bakom kulisserna blev det stökigt med förbandet. Tänker inte ens svara, säger arrangören enligt Eskilstuna-Kuriren. Nyligen hade Carola Häggkvist, 57, en sommarkonsert i Sundbyholms slottspark. Det blev en fin kväll och på Carolas Instagram skriver fansen att de var mycket nöjda med upplevelsen. Men alla var inte nöjda, särskilt inte Emrik Ove Funkeband som skulle ha varit förband till Carola, men på grund av en plötslig avbokning dök de aldrig upp. I en intervju med Eskilstuna-Kuriren avslöjar nu bandet orsaken bakom frånvaron. Bråket bakom kulisserna till Carolas konsert. Det uppstod minst sagt förvirring i publiken när det var dags för Emrik Ove Funkeband att inta scenen och konferensen välkomnade upp ett annat förband, trubadurduon Noel och Martin, till scenen. Enligt eventproducenten Johan Bergqvist på Eskilstuna konsert och nöje berodde ändringen på svårigheter med tekniken. Men nu har bandet själva gått ut med en annan förklaring. I ett inlägg på Facebook berättar bandartisten Emrik Larsson, 59, att de blev avbokade med kort varsel och att orsaken berodde på dålig biljettförsäljning. Kassarrangör. Vi skulle imorgon lördag den 20 juli spelat innan Carola på Sundbyholms slott. I söndags den 14 juli bokar de av vår medverkan och skyller på dålig biljettförsäljning. Faktura är skickad, skriver Emriks World i inlägget. Och till Eskilstuna-Kuriren berättar Emrik. Då fick jag ett mejl från projektledaren Johan Bergqvist där han skrev att det på grund av dålig biljettförsäljning att det skulle bli mycket extra kostnader var de tvungna att boka av vår medverkan. Emrik och bandet att valde sedan att fakturera arrangören Eskilstuna konsert och nöje för den plötsliga avbokningen. Vi har helt enkelt skickat en faktura. Vi kan godta att vi inte får hela vårt gage och vi har därför tagit 75% i anspråk. Jag har även skrivit ett mejl att jag tyckte det var tråkigt att det blev så här, berättar Emrik. Arrangörens svar, tänker inte ens svara på frågan. Eventarrangören å andra sidan, berättar för Eskilstuna-Kuriren att de redan i avbokningsmejlet till Emrik Ove Funkeband erbjöd dem att spela vid ett senare tillfälle som kompensation för spelningen som uteblev. När eventproducenten Johan Bergqvist får frågan om ersättningen som Emrik Ove Funke nu har vädjat om, svarar han. Nu måste ju vi först och främst fråga dem vad de ville komma med att göra på det här viset. Det är fortfarande ganska många dagar kvar på fakturan, så jag tänker inte ens svara på den frågan. Det är någonting som vi får ta reda på.